Idag är det ju supertorsdag. Det är ju en supertorsdag. Varje torsdag är på Åby, men just de här torsdagarna brukar vi uppmärksamma lite extra. Jag brukar ju ha en gäst. Tyvärr oftast av det manliga könet, tycker jag. Men nu har vi fått hit Linda M. Eriksson istället, som är Åbys bästa monterryttare, och du är topp tre i Sverige i nuläget. Hur känns det? Det känns jättebra. Kul med alla framgångar. Jag är otroligt tacksam för det. När du började med det här, för om vi går tillbaka, när Linda M. Eriksson, vi kan säga Linda Eriksson, vi tar bort M-et. Vad står M-et för? Det står för Marie. Marie? Ja, mitt andra namn. När kom du i kontakt med hästar, och vad var det då du började med? Jag började väl på ridskolan när jag var 5 år, som många andra. Men så har det huvudsakligen varit hoppning och fälttävlan som jag hållit på med. Ända tills för 3 år sedan. Jag hade en verksamhet nere i Flyinge, Skåne, där i gymnasiet. Och sen så även hade egen verksamhet med försäljning och tillredning av ridhästar. Men sen på grund av att min mamma gick bort för 3 år sedan, så flyttade jag hem hit. Mot Nossebro, där jag är född. Och behövde ett jobb och började jobba hos Mimmi Elstrand. Som jag har känt sedan jag var liten också. Så på den vägen är det. Vad är det man kan hitta för likheter mellan just fälttävlan, som är en väldigt fysisk, tuff sport både för häst och ryttare, och det är väldigt fart i det, och det här med montén? Alltså, naturligtvis, med all ridning så krävs det en viss fysik, att man orkar rida hela loppet, och ett bra samspel med hästen, bra balans, och sen är det klart mycket vilja och tävlingsinstinkt som också som spelar roll. Utan montén, hade du sysslat med trav då överhuvudtaget? Det hade jag, kan säga med säkerhet, att det hade jag inte gjort, utan det är ridningen jag vill göra på något sätt, oavsett om det är hoppning eller fälttävlan eller om det är monté. Men du hoppar inte vid sidan om eller fälttävlan, det är bara monté som gäller? Nu är det, jag har lite ungest och sånt där på hoppsidan, men det är väldigt lite jämfört med förut. Det är, som sagt, ska man satsa så är det väldigt svårt att vara bra på 2 saker samtidigt. Så du vill vara bäst på monté, antar jag? Eftersom du har lagt hoppningen på sidan, eller tänker du kanske när jag har ridit monté och vunnit det man kan vinna, att du ska gå över till hoppningen då? Nej, just nu så lägger jag ju min största satsningen på montén, och hoppningen är för att komma lite på hobbynivå eller vad man ska säga. Men det är ju, tycker du, roligast att rida monté eller? Ja, det är klart att jag saknar hoppningen väldigt mycket, men just nu så är det väldigt roligt med travet och montén. Vi fortsätter efter deflering lopp 2. Då är vi tillbaka vid Studio Leon, och vi var i ditt liv då du började jobba hos Mimmi Elfstrand. Och då hade ju montén varit etablerad i ett par, 3 år i alla fall. Vad var din första kontakt med en montéhäst, eller när red du ditt första montéjobb? Jag är lite travhäst hos Mimmi förut när jag varit där på somrarna och jobbat. Men sen så tyckte hon att jag skulle ta montélicens, och jag kunde ju nästan ingenting om travet överhuvudtaget. Så allting var väldigt nytt. Men jag red något jobb och gick en förberedande kurs till licensen. Och sen tog jag licenskursen och red mitt första lopp i april för 2 år sedan drygt. Och hur var den upplevelsen jämfört med de här tävlingsmomenten du har haft i fälttävlan och i hoppning, med den här närheten och att ni skriker på varandra och ni tjoar och kimmar över upploppet, och det är så mycket känsla? Alltså klart, när man är på hoppan, då är det bara sig själv och hästen. Nu är det ju många andra man måste ta hänsyn till, och hästar och sådär. Men det blir väldigt avgörande väldigt snabbt att rida ett lopp jämfört med den hoppbana där man får vänta på att alla ska rida klart. Så att det är väldigt mycket fart och spänning i montén. Vad tycker du att man kan, vad du har för nytta av dina kunskaper just med fälttävlan och ridhästar och hoppning? För det är mycket balans och olika sitser när du börjar rida monté. För kan du säga att du har en likadan sitt som de övriga 10 bästa i Sverige? Eller hur mycket är skillnaden på hur man står i sadeln helt enkelt? Hur man sitter i sadeln? Alltså självklart, jag hade ju aldrig varit här med de framgångarna jag är idag om jag inte haft hoppningen i bakgrunden och så mycket hästar man har ridit och på den nivån också. Så att det är klart att balansen är jättemycket med det att göra, och man är van att rida mycket olika hästar och känner hästarna på ett annat sätt än man kanske många har gjort som bara ridit lite grann eller lite skogen och sådär. Så att jag har nog haft väldigt mycket nytta av det. Hur mycket gör en bra ryttare kontra en liten sämre ryttare, både taktiskt och kanske framförallt fysiskt? För det är väl som att ställa sig i 90 grader mot en vägg, fast lite värre.
just för benmuskulaturen? Det är klart att balansen har jättemycket stor betydelse. Det är många säger med att det är mycket man väger och sådär, men det är värre tycker jag att man är liten och flaxar och far på hästen när man kanske väger några kilo mer och står stilla på den. Meningen är att man ska försöka störa hästen så lite som möjligt utan bara liksom stötta den och hjälpa den på vägen. Så att om jag har haft jättebra balans hade jag varit en bättre ryttare än du om du hade dålig balans och jag väger ju något kilo mer än dig kanske. Ja, det tror jag säkert. Utan det, man ska inte så mycket på vikten utan det, kom ihåg att rubbar man balansen på sig själv så blir det väldigt många kilo på ena sidan än på andra när man rider. Hur tränar du för att hålla dig i, gör du det överhuvudtaget för att hålla dig i form förutom när du rider i montén? Nu rider jag så pass mycket men jag försöker springa ett par dagar i veckan och lite fysträning och sådär utan man försöker hålla sig lite i kondition så att man orkar. Är det någonting som man kan säga om alla de bästa i Sverige att ni satsar väldigt hårt även utanför travet? Det ska komma mer och mer utan nu framförallt då till licenskurserna nu ska det bli högre krav på de ryttarna som tar licensen och även bli fystest som det är i galoppen. Vilket jag tycker är jättebra för man ser tyvärr en del ryttare som inte orkar stora loppen och tyvärr har blivit en del olyckor på grund av det. Och då drabbar man ju många andra, inte bara sig själv utan många andra ryttare och hästar och sånt också. Så att vi har 30 sekunder kvar på oss i det här blocket. Om vi ska säga en bra egenskap hos en monterryttare som man borde titta noga på när man ser på banan, vad är det? Sitsen framförallt. Och hur är en bra sits? För vissa står högt med rumpan och vissa står lågt med rumpan. Det är väldigt individuellt vad man får häst också. Men jag tycker att man ska försöka ha en så låg tyngdpunkt som möjligt. Och större häst och så lite som möjligt. Vi fortsätter efter lopp nummer 2. Då är vi tillbaka i Lyon. Där Linda, om vi pratar när du kom och började med montén. Och vad den är nu. Ska man vara nöjd med utvecklingen och vad som har hänt? Eller tycker ni... Jag säger ni, för ni är ju ett gäng som är duktiga och ni har mycket bra åsikter. Och, ja, vad vill ni ha framåt i montén nu? Det är klart att det blir bättre sen jag började. Nu har jag valt på drygt 2 år. Men det finns alltid saker man kan förbättra. Och framförallt så tycker jag att det är 3 saker som ska göras bättre. Och det är 1, ta bort montékvalen. För att det tror jag att det kommer användas fler bättre hästar. Och det tar liksom bort ett starttillfälle för tränarna och hästägarna och hålla på mot T-kvala. Man kan ha en gräns att har de tjänat under 100 000 så ska de få göra ett kval, men annars tycker jag liksom att de är så pass rutinerade de hästarna att de ska kunna göra en mot T-start direkt. Sen även propositionerna har varit lite rörigt med det, men både mellan banorna att de krockar och de inte helt jättebra och sen då prispengarna att de ska också bli bättre men alla de här 3 grejerna hänger ihop lite. Så att du tror om man tar bort kvalet då kommer även bättre hästar och kommer det på sikt bättre prispengar? Precis, om man bort kvalen så tror jag att det kommer att komma bättre hästar till loppen och då kommer även prispengarna bli bättre. Det är efterfrågan man vill ha och det är alltid där det finns pengar kommer folk anmäla sina hästar. Men är det inte lite svårt då? För det finns ju hästar som passar bra i monté och passar dåligt i monté. Är det inte lite, om man tänker ur det här spelsäkerhetsperspektivet som de i Stockholm gillar att man ska göra, att om du lägger på en sadel på en häst som har tjänat 500 000, är det någon garanti på att den ska trava och förstå vad det innebär? Absolut inte. Det finns de som har tjänat lite pengar och mycket som travar bättre under sadeln och tjänat mer. Men det är lite upp till tränaren där och se så att man har gjort ett jobb. Litet jobb på den hemma, att den funkar bra. Och sen så man kan ju kvalet, jag tycker inte säger det så jättemycket. För de kan kvala på en bra tid och sen gå ut i loppet. Det var inte alls bra. Och man kan kvala själv och sen kommer ut med 15 hästar och hästen beter sig helt annorlunda. Så att ett kval i sig säger inte så jättemycket inför spelarna utan det är... mer upp till tränarna och att man har väl förberedd häst inför loppen. Men om vi vänder på ur er synvinkel. När ni rider ett kval då får ni en uppfattning hur hästen reagerar på vid stallbacken och med andra hästar. Säg att du ska rida min hästen och du vet ju knappt om att den rider. Du hoppar upp, sätter dig i sadeln och hästen reser sig efter 50 meter och går i backen. Mm. Och du kanske hade vetat det om du hade kvalat den.
Jo, men samma, det är inte strunt samma om det är ett lopp eller om det är ett kval, för att det är inte så kul att komma ut i ett kval och hästen ställer sig på bakbenen då heller, utan det är som sagt, det är ett stort ansvar hos tränaren, men tränaren har ju uppgift att ha en häst väl förberedd inför loppen, så att jag tycker inte att det skulle vara något problem att ta bort kvalen. Det funkar bra i Frankrike. Tycker du det är för stor skillnad mellan de bästa monterryttarna och de lite nyare, lite färskare, de som helt enkelt är sämre? För om vi jämför dig med Sveriges tredje bästa kusk, det kanske är Jan Kihlström. Han skulle ju i princip aldrig få köra ett lopp mot en kusk som har tagit en seger och ridit fyra. Nej. Men nu blandar man ju. Och säger du att ni vill ha högre prispengar, ni kanske vill in på sträckspelen V5, V65 och V75. Och då kan ju inte den här oerfarna kanske få gå ut, för man vet för lite om det. Förstår du hur jag tänker? Absolut, jag förstår precis. Jag håller med om det, är också det att man, det är för lite monterlopp idag för att man ska kunna dela upp det så som är sulkyloppen med lärlingar och proffs och sådär. Klart, får man fler lopp och bättre positioner, så tycker jag att det är en bra idé att dela upp dem lite så också, för att de nya ska få chansen att komma fram. Sen får man inte glömma av att tyvärr att det är många nya också som kanske inte riktigt har fått en bra utbildning heller. Utan då kan det vara bra att få vara med och rida bland de som är proffs också. Oh, är man ny och vill ha bra utbildning, kan man gå fram och fråga dig en sak, eller hur? Absolut. Jag frågar jättemånga olika personer när jag tog min licens, så att man kan aldrig lära sig för mycket. Det är SM här nästa lördag. Din största seger hittills är väl man med Dante Topspin på Åby Stora Dam förra året. Mm, stämmer. Vilken häst får vi se dig rida i svensk mästerskap? Det är väl inte helt klart innan startlistan kommer ut, men det blir väl en av Svanstedt. Det är en av Svanstedt. Ja. Och Going South, har du vunnit med? Är det han eller har du något nytt S i Rockademen? Nej, det blir väl förhoppningsvis honom. Vad tror du om dina chanser att bli svensk mästarinna med Going South Wind? Det är en jättebra häst. Han gjorde ett kanonlopp sist och han trivs bra under sadel. Sen kommer det naturligtvis komma ut väldigt bra hästar på SM:et, och Hot Tub känner alla till, så att när den är i form så är det nästan i princip omöjligt att slå den hästen. Ja, är vi nöjda så? Ja, jag känner mig nöjd. Tack. Då tackar jag så mycket och hoppas det går bra nästa lördag. Ja, tack så mycket.